Ja, här står jag med kursledaren Charlotta Lundgren efter avklarad 2-dagarskurs i tillitsbaserad styrning och ledning. Och Charlotta, yes. Många som inte har gått den här kursen, de tänker så här, tillitsbaserat ledarskap och så, vad härligt. Är det, innebär det fritt valt arbete för alla medarbetare på arbetsplatser då? Eller vad är det som gäller liksom? Nej, det gör det absolut inte, utan vad det handlar om det är ju att man helt enkelt vill åstadkomma ökad effektivitet. Och ökad effektivitet inom offentlig sektor, eller inom många arbetsgrupper, det sker framförallt om man i högre grad kan använda alla de som arbetar där på ett mer effektivt sätt. Deras engagemang, motivation, deras kunskaper, deras erfarenheter, och det är det som tillitsbaserad styrning och ledning handlar om. Skulle du säga att en ledares uppgifter eller mål skiljer sig från en traditionellt styrd organisation till en tillitsbaserad? Ja, det kommer att krävas mycket mer av chefer i form av ledarskap, mer ledarskap för att få medarbetarna att gå i rätt riktning. Sen behöver man också då förändra själva styrningen så att cheferna och medarbetarna får det handlingsutrymme som man också behöver ha som i grunden. Det behöver man också förändra, men man behöver jobba mer aktivt med ledarskapet och mobilisera människor på ett helt annat sätt än tidigare. Mm. Så man kan inte luta sig tillbaka eller något sånt där, utan här behöver man kliva fram som chef. Kliva fram och vara aktiv för att få medarbetarna att själva ta del i och ta ansvar för utvecklingen av verksamheten. Ja. På den här kursen vi går igenom både det teoretiska styrramverket kan man säga, och kommer ner även på konkreta metoder som man ledare kan använda för att utveckla sina medarbetare och sin grupp och sitt team till att bli mer självledande själva. Psykologisk trygghet, vi snackar full range leadership. Allt. Tanken är ju att man från den här kursen ska få med sig både det övergripande teoretiska perspektivet, den förståelsen, men man ska också känna sig utrustad med någonting man kan verkställa redan på måndag morgon. Så är det. Det tog jag den här gruppen här. Det var panegyriska hyllningar nu. Jag tror alla är nöjda med det här. Det finns även en föreläsning med Charlotta här på sidan som ni kan se. Det är bara att skriva in sin e-post där så skickar vi den till er. Toppen. Ja, då så. Då så. Bara komma och anmäla er. Ja.